Palestina känner många av er starkt för, såklart, och är aktiva i. Och därför känner ni säkert till det som står här, men FN har ju, eller Palestina, Mahmoud Abbas har ju precis ansökt till FN om att få bli medlemsstat. Det är ganska fiffigt egentligen, därför att det finns ju två sätt att bli stat. Det ena är att andra länder erkänner den, och det andra är att FN tar upp en som medlemsstat. Och här tvingar Palestina fram ett beslut i FNs generalförsamling som, ja, självklart kommer bli positivt, därför en stor majoritet av världens befolkning stödjer Palestina i detta. Men det kommer ändå inte bli någonting, därför att antingen så får man inte en majoritet i säkerhetsrådet, eller så kommer USA lägga in sitt veto, och då har de redan klargjort vad de skulle göra om det skulle finnas en majoritet i FNs säkerhetsråd. Men å andra sidan, så vad har Palestina att förlora på att gå den här vägen? Ingenting. De har ingen fungerande fredsprocess för tillfället. Israel fortsätter bygga på deras mark. De har absolut ingenting att förlora, bara att vinna. Och det är klart att det kommer se ganska förnedrande ut för USA om de tvingas lägga in sitt veto och de har en stor majoritet av världssamfundet mot sig, alltså på Palestinas sida i den här frågan. Och det spelar roll för Israel också, det är därför som de är så arga och upprörda över detta. Om man skulle komma dit att man får ett erkännande, så skulle det givetvis underlätta fredsförhandlingarna också, för då skulle man plötsligt ha ett samtal med jämbördiga parter. Idag så hävdar Israel att man knappt har någon att prata med, och då skulle man komma från den situationen. EUs agerande i detta kommer på nästa, och är väldigt tråkigt, därför att EU har ingen gemensam position. Några länder har sagt att de kommer stödja Palestina, några har sagt att de inte kommer göra det. Och ett antal länder har inte sagt bu eller bä ännu. Och det betyder ju att EU inte påverkar detta. Och dessvärre så är det nog snarare så att man påverkar i negativ riktning än i positiv riktning. Alltså att EU faktiskt idag bidrar till att färre länder kommer att rösta för Palestina som självständig stat. Eller som medlemsstatet i FN. Jag har inga klara bevis på det, men jag kommer till några tecken här. Nämligen att EU har ju traditionellt alltid stöttat Palestina eller palestinska flyktingar i Mellanöstern väldigt mycket. Man är största bidragsgivaren till UNRWA. Men om man tittar på vad kommissionen har gjort på sista tiden, så har man struntat i att UNRWA behöver väldigt mycket mer resurser än vad man har idag. Idag har man 300 miljoner euro, och man behöver väldigt mycket mer från EU, och då kommissionen svarat med att dra ner ansvaret. Och det kan man ju koppla till att man inte gillar att Palestina har gjort som de har gjort. Och parlamentet har då svarat med att höja de här anslagen igen, för vad som vi vet, vi försöker. Det är en sak som vi verkligen prioriterar, vi socialdemokrater i budgetarbetet, så vi får se var det landar. En annan sak är EUs agerande när det gäller Ship to Gaza. I somras så var det så att Grekland faktiskt stoppade Ship to Gaza, om ni minns. Och det gjorde man efter uppmaning från EUs utrikestjänst, Catherine Ashton. Jag har ställt frågor om det här till henne, hur hon ser på liksom att ett medlemsstat faktiskt hindrar den fria rörligheten för andra EU-medborgare, för det är ju vad det faktiskt handlar om. Hon kan ju tycka liksom personligen att det är ett dåligt sätt att agera, eller till och med EU skulle kunna tycka att det var ett dåligt sätt att agera. Men att hindra en grundläggande frihet som finns i EUs fördrag, nämligen att röra sig fritt inom EU, att säga till ett land att de ska bryta mot den principen för att de inte gillar Ship to Gaza, det är faktiskt en helt annan sak. Men det är faktiskt vad Catherine Ashton gjort. Hon har uppmanat Grekland att bryta mot detta och stoppa skeppet. Och det du hör ju vad jag tycker om det. Jag tycker det är helt fruktansvärt. Då ska ni veta att Catherine Ashton har ryktat om sig om att vara Palestinavän. Och då känns det ännu mer hoppigt.